Vi befinner oss i Utrikespolitiska institutet i Försvarshögskolan. Hölls det en seminarium om Turkiet. Hur kan vi förstå Turkiet? Och vi har med oss Konstantin Szabo som har följt seminariet. Vad är din intryck av helheten, Konstantin? Ja, alltså det var ju flera kortare föreläsningar och sammantaget så kan man ju sammanfatta det med att de flesta var överens om att Turkiet är på väg mot en väldigt farlig utveckling och att i princip så blir det bara värre och värre för varje dag som så att säga fortlöper med övergrepp från myndigheter, övergrepp ifrån rättsapparaten, den lilla rättsapparaten som alltjämt kanske finns kvar som till mångt och mycket styrs av Erdogans regim. Och att i princip så är det så att Europa är i behov av Turkiet mer än vad Turkiet är i behov av Europa i dagsläget. Det är väl ungefär vad man kan sammanfatta den föreläsningsserie som vi precis har lyssnat till. Bitte Hammargren som var en av föreläsarna kallade ofta Turkiets president Erdogan för taktiker. Och hur han byter åsikter så ofta som att byta skjortor. Men kan man förklara det med att byta taktik? Har det här något annat eller någon annan förklaring? Ja, alltså när det gäller Bitte Hammargren och så att säga, de flesta journalister så i vart fall min åsikt om att de i mångt och mycket anpassar sig till att hålla sig på god fot med regimerna där nere och egentligen inte säger vad som i princip hela det landet uppfattar honom som att han gör taqiyya, alltså att han anpassar sig till situationen. Är det så att han behöver ljuga så gör han det utan att, så att säga, tveka eller blunda. Och det är ju väldigt tragiskt och synd för de som påstår sig i alla fall att vara förståsigpåare, att de inte säger så som det är egentligen utan anpassar sig till omständigheterna i det landet bara för att, så att säga, kunna få jobba i fred när hon åker till Turkiet eller en annan region i det området. Och det kastar ju naturligtvis en mörk skugga över Bitte Hammargrens trovärdighet och arbete. Jag noterade att hon hade en väldigt mjuk och positiv så att säga, syn till utvecklingen i Turkiet till skillnad från många av hennes kollegor under det här seminariet. För Can Dündar som är i exil och har flytt från Turkiet beskrev helt annan bild än vad till exempel Bitte Hammargren beskrev. Jo, men det gör han ju för att han befinner sig i en sån situation att han inte kan åka tillbaka till Turkiet och då finns det inga så att säga morot för honom att frisera verkligheten till skillnad från Bitte Hammargren som måste så att säga förhålla sig på god fot med myndigheterna, med det påstådda civilsamhället som man påstår så att säga finns i Turkiet. Hon har ju all så att säga morötter att säga, hålla sig på god fot med de här människorna. Som sista fråga, du ställde en fråga till en av föreläsarna som var Claes-Göran Karlsson, historiker och har forskat i folkmordet mot armenier och andra kristna som han säger. Vad handlar din fråga om? Nej, men precis. Alltså, Claes-Göran Karlsson är ju historiker från Lund tror jag om jag är rätt informerad och det var väldigt intressant det han beskrev. Och han beskrev så att säga händelseförloppet väldigt ytligt så att säga det som har hänt i Turkiet och i synnerhet under Seyfo och folkmordet. Och han berättade att han då var väldigt historieintresserad och framförallt då i synnerhet av det armeniska folkmordet. Och när han beskrev det så reagerade jag ju ganska häftigt genom att han återkommande så att säga säger armenier och några hundratusen kristna. Och det fick ju så att säga mig att ställa en fråga till honom. Vad är det som gör att man från journalister, forskare etc. sida hela tiden återkommer till det här att man säger det armeniska folkmordet och så lägger man till några hundratusen kristna
Vad innebär det här? Är det att jämföra med den här jämförelsen när man kan säga att ja, men judarna i forna öststaterna under förintelsen räknas inte lika mycket som judarna från så att säga, de västerländska staterna? Kan man säga så? Nej, det gör man ju naturligtvis inte. Men här är det ungefär så att man säger armenierna är liksom någonting specifikt och sen har man liksom resten och de är på några hundratusen. Det ska också jämföras med hur noga man är när man beskriver det som hände i Sarajevo i Bosnien. När det är 9000 muslimska män som så att säga dödades där. Och då är man väldigt noga med att dels ange antalet och dels så att säga ge det som en etikett som folkmord. Men när det gäller till exempel assyrier, kaldéer, syrianer, greker och så vidare så säger man bara ett par hundratusen kristna. Och jag fick naturligtvis inget vettigt svar av honom utan han sa jag lägger mig plattfall när det gäller det här. Och jag tycker att det är väldigt, väldigt tråkigt och tyvärr så kastade det också en mörk skugga över den inställningen som de här forskarna då, akademikerna visar, nämligen att de har någon form av politisk agenda, någon form av inställning till det som har varit och att man då så att säga blandar ihop det med det politiskt korrekta idag. Vad är det som är så att säga gångbart idag? Och då anpassar jag min forskning därefter. Jag tycker att vi som folk har en skyldighet att gång på gång, varje gång ett sånt här så att säga, seminarium dyker upp så måste vi vara där och representera. För vi är ett folk idag som är decimerat, som är definitivt inte i den situationen att man kan mäta sig med andra stater. Andra stater har så att säga, institutioner, historieprofessorer etc. som är villiga att ta den här fighten. Vi måste varje gång kontinuerligt upprepa det här budskapet att även vi har fallit offer för folkmordet begånget av den osmanska turkiska staten tillsammans med kurder som bodde så att säga grannar jämse med oss då. Vi måste hela tiden påminna det här om och om igen. Vi kan inte slå ro, vi kan inte acceptera att vi glöms och så att säga inte omnämns i de här sammanhangen. Jag vill också påpeka att Birgitta Hammargren då, som uppenbarligen har speciella intressen när det gäller de här frågorna och Turkiet, så tyckte jag mig se en exceptionell irritation när jag liksom lyfte upp den här frågan. Och det vittnar också om att det här är en fråga som många akademiker, många journalister väljer att försöka trycka ner så mycket som möjligt. Varför har jag inget svar på, men det är upp till oss att hela tiden påtala det här. Och som sagt, jag säger det för tredje, fjärde, femte gången i rad. Det här kastar tyvärr en mörk skugga över hela deras arbete utifrån just den här frågan.